Vet du vad jag kan? Nej. Fixade med mitt finger. Med fingret? Hur så då? Fingret är bra att proppa örat med när någon bråkar och så slipper man att höra det. Fingret är bra att ha till vixering och mycket bra att ha att linda tuffa karar kring. Man med nagellack om inte fingret fanns. Länge leve fingret, människans bästa vän. Först ska fingret hållas, länge leve det. Nej, för sånt här uppdrag fordras det att ha näsa. Näsan är bra att ha att rynka på och gnugga andra näsor med om man är eskimo. Näsan är fin att ha att hålla för och skön att ha att snyta kroppens bästa tillbehör. Och näsan är fin att sniffa konjak med, men stå på näsan får man inte för då blir det sned. Näsan ska man behöva säga mer, är bra att ha så glasögonen inte trillar ner. Så länge lever näsan, människans bästa vän. Högst ska näsan hållas, länge leve den. Det var det dummaste jag hört. Dummaste. Näsa fingret. Hur skulle man klara sig utan stortån? Är bra att fylla pjäxan med och kan man höger stortå vid man ljuva vänster i stortån. Är skön att ha att vika på och fina kolla bort oss temperaturen med och så. Stortån i mums att ha att flöta med och fjuta in ett mål i fotboll om man nu vill det. Stortån är god att ha om man är sin att smyga in till sängen på den står på egna ben. Så länge lever stortån, människans bästa vän. Högst ska stortån hållas, länge leve den. Men det är fingret som är bäst. Nej, näsan. Stortån är bra att ha att högsta på och kunga andras näsor vid man man har högst i. Stortån är fin att ha att hålla för och skön att ha att smita kroppens bästa tillbehör. Stortån världsproblemen.
barn. Så diskuterar vi och säger si och så. Och så adderar vi så ett och tre blir två. Och talar illa om vår granne. Han är annorlunda den där karl. Och vi vet allt men nästan inget om våra barn. Peruken är lång och kalsingen trång. Han lever i djungeln och håller igång. Han far kring mellan trän från gren till gren med ett jätteskren. Han har en hand av stål, han lägger på kol. Han spelar gitarr för han vill bli idol. Han vill satsa på bopp och ligga högst på 10 i topp. Han har en hermoskurs och han tränar med. Han kan ta C och han övar på E. Han prövar G, gå bet på det. Men snart ska ni nog få se. Han är en jättelik succé på en världsturné. Go, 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 go! Gitarrsan!
en speleman. Det bästa man har, en applåd för gitarrsan. Jag heter Jen, har snygga ben, är rätt ängslig och klen, men hon har röst som en siren. Hon kan spräcka en sten, få lejon i sken med två höga scen. Hon är ett fenomen, ta och sjung något, Jen. Som gillar att gapa på boogie-woogie någonstans djupt i basen. Hör du kung nu knasen? Stöten gen får fnatt och apan klämmer i glatt, svänger på som besatt. Månen skiner matt, undrar vad är fatt. Djungeln fylls av skratt som om de hade minst tusentals watt. Baby, ah, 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 ah. Till det vi såg en kväll om sommaren.